Nu är all väntan över. Skellefteå AIK ska spela sin första match för säsongen. Anders Forsbergs manskap är väl förberedda och ser fram emot premiären. Ja, skönt och underbart. Längtar. Försäsong är ju bra, men det är ju mycket roligare när det startar. Så att, ja, vi ser fram emot morgondagen jättemycket. Klingberg, Belmär och Granberg skadade kommer alltså inte till spel. Men om AIKs lagkapten Jim Eriksson ska vara med eller inte är i nuläget oklart. Jag hoppas ju fortfarande, men jag har fortfarande nej från medicinska teamet. Det är de som bestämmer när det gäller skador, så att, men än har inte gett upp. När ger du upp då? Ja, vi får väl se om jag behöver ge upp. Det blir ingen premiärspel för dig, eller? Man vet aldrig. Det är det medicinska teamet som bestämmer, eller? Ja, vi bestämmer väl ihop kan vi säga, men ja, om jag spelar inte, det vet jag inte. Hur känns det inför säsongen rent generellt då, för laget? Ja, jag tycker vi har ett riktigt bra lag. Har sett bra ut på försäsongen. Så att jag tror att det kommer bli ett härligt år. Skellefteå AIK möter Modo i premiärmatchen. Första hindret på den långa vägen fram till ett eventuellt SM-guld. Vad tror du om matchen mot Modo då? De kommer ju spela tufft som vanligt. De kommer säkert försöka få checka ner oss i vår egen zon. Så det gäller att vi flyttar pucken snabbt från egen zon när vi vänder spel och så här. Det kommer bli en rolig och tight match. Två SM-finaler i rad. Två SM-silver i rad. Blir det tredje gången gilt för AIK och ett SM-guld den här gången. Vi hoppas ju det. Det är ingen garanti att det ska gå av sig själv. Men vi jobbar hårt för att det ska bli ändå roligare i april. Det får vi verkligen hoppas. Det är där vi strävar efter och där vi kommer göra allt vi kan för att ändra på. Jag har tagit alldeles många silver i min korta karriär än så länge. Så du skulle sitta hemskt skönt om vi tog ett guld.